fan vet jag, jag kan inte se något. Ah! Kortenarius, ah! Va? Man får se vilka spelare som är inne i gamet i en mikrosekund innan loading screen som ploppar upp. Så får man se alla fyra slott, så att du har ledarslotten där och så var jag nummer två som din crewmate. Ja just det! I'm the captain now! Tills vi slänger dig över bord. Ja, vad är din båt någonstans? Ska hälla vatten i den? Vad fan är du ens? Man vaknar ju i baren varje gång. Så vad fan tror du jag är? Ah! Det är råttpunk, kom hit! Ah! Ja, det var för mig att rolla BRB. Jesus Christ. Ser du hur stylish jag är, eller ser du min fucking mina streaks i mitt hår eller? Ja, jag tänkte säga det. Vänta. Det finns en knapp för detta. Jag vet att det finns en. Jag vet inte knappen, skitsamma. Vi använder hjulet så här då. Ja, det är jättevacker. Hur fan tar man upp kartan? Det finns ingen karta. Jo, det finns. Nej, vi har inga kartor. Nej, vi har inte valt någon skit så att... Åh, kolla! Kolla! Ja, fast det är en grej du inte har tänkt på. Har du tänkt på det här? Jävlar emotes! Vilken knapp är det? Åh, jag ska fan fiska på dig! Jag kan fiska dig då nu! Nej, det kan du inte. Inte om jag... Fy fan, croucha. Kan man croucha? Nej, man kan inte croucha! Kan man croucha? Det är så man måste göra, man ska prata med andra spelare, fattar du vad hemskt. Men din gubbe är ju en roman. Nej. Ja, där kom det. Jävlar. Det låter ju bra alltså. Låter bra. Vilken knapp? Låter det så nu eller? Låter det så nu eller? Du pratar ju nu. Vadå? Nej, inte hör du nu. Min röst? Eller vad? Ja, jag så hör, här. Nu hör jag den, jag hör den dubbelt nu, ja. Ma! Det är kraftig delay alltså, men ja. Hur fan pratar du? Marcus! Jag tror att default är left alt. Left alt? LEFT ALT! Åh, oh, din mamma! Din mamma! Oh, no, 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 no. Din mamma, du är din lor! Nu ska du fan dö! Kom hit, ska du fan dö! Kom hit! Kolla klockan! Klockan är mycket, ser du? Åh! Oh. Ja, fattar du inte hur klockan är? Åh, Nelly, kolla på min klocka! Kolla! Jag har en klocka, Nelly, kolla! Högliga! Ser du min klocka? Nej, jag gör det! Du är kompassen för fan! Det finns en klocka! Det är fan också din klocka! Nej, det är klocka! Vad fan! Det är kompass du har! Jag har en jävla klocka! Jo då! F-more, klocka! På vänster. Åh, kolla min klocka, Nelly! Åh, jävlar, så här mycket! Kolla hur mycket klockan är! Ja, du får torka det där alltså. You vomited for the first time. Ja, jävlar. Spontan spyr bara där. Det är så här vi invaderar fiendernas skepp, alltså. Vad finns det mer? Är det här en trumma, eller? Nice. Och så uppe där, ja. Okej, okay. Nu funkar inget ur. Fan, vilken bra sång alltså! Lite väl monotont med två trummor kanske.
här, det här är bra. Helge. Fan vad nice att du gjort så att det synkar så här. Ja, att instrumenten liksom är på samma. Så var det att du är bättre med ett annat instrument och kommer jag ta. Nej, vad tog du vägen? Hello? Hello? Wow. Hello? Hallå? Hej, hej! Hej! Det där är hemskt. Vi har sagt hej i typ 10 minuter nu, Kevin. Ja, men jag får ju för fan, när jag säger hallå så vill jag ha ljud från dig så jag vet att det funkar inte. Ja, dragspelet är bra dock. Och gitarren är jävligt bra. Hey, it was just a bait! Ah, fisk, jag vet inte! Det är fan spottan. Vad fan, du var ett jävla skelett för mig en sekund. Ja, ska det där vara du, Kevin? Du har fucking rött hår. Det var brunt när jag släktade. Jag vill inte äta de där maskarna. Det är för fan rött. Eller hur det är? Nej, det är rött, ja. Åh, tack så mycket, Daniel. Kevin, du ser lite grön ut. Är det okej? Okay? Det är det också. Tack så mycket. Varsågod. Ah! Nej. Nej, nej, du spyr på mitt ansikte, vad fan! Kevin, fucking, vänta. Oj, den här jävla CP-kanten. Vad fan händer med dina armar där? Wow. Kevin! Lägg inte den skiten igen. Hjälp mig visa honom vad klockan är. Han fattar. Kolla Kevin, kolla! Kolla! Jag kan kolla på den och du kan kolla på den. Det är ju kolla, kolla på den. Ser du? Kolla på den. Vad är det? Wow. Vad är det? Kolla på den, Kevin. Kolla på den. Hallå. Hallå. Här är den. Hallå. Daniel, Daniel. Kolla. Alltså, du är så fucking gammal alltså. Vad ska på det här? What the fuck is that? Tätt släkt, tätt släkt. Tätt. Va? Släkt. Tätt. Wow. Släkt. Kan jag satsa ner? Oj! Skopa inte upp mitt ansikt, vad fan gör du? Ser du något där eller? Ser du något där eller? Hallå? Alltså du kan ju ha något som är fin. Hallå? Ja, vi bara pröva en skitgrej då så får vi väl se hur fucking det går. Ship customization. Här finns det ju ett sätt som heter Barnacle Bay. Cinderize Land. Jävla. Ah, du, jag bytte segel på våran båt. Vad tycker du, Marcus? Vad fan? Är det jävlar? Jag håller upp en plan på grejen. Ah! Jag lägger in kanonkulorna här så att det... Vad gör du din galning, Marcus? We're fucking leaving! I can't see shit. What? Seglet är för långt ner, I can't see anything. Vart har vi ankare så vi inte dör? Det är i mitten. Fuck you, Magus. Va? Men vad fan, Kevin? Du får ju vota på skiten först så vi vet vad fan vi ska. Hur slängde du ner ankaret? Vi kom till ankargrejen och tryckte F. This is no less than mutiny. Jag kom nu och vota eller någonting. Men det är jättegulligt. Marcus kan vara kapten, det kör vi på idag. Men fuck, jaha. Man kan öppna den här skiten. Gå in på insidan, Marcus. Åh, oh, hej! Hej, men varför du lovar vara? Jag skulle vilja ha lite ljus. Det är ju oh, hey. Planet väger på, alltså. Så fick jag, fuck you.
Vad fan gör ni med båten? Den snurrar ju som en jävla dåre. Ja, det är fucking Kevin. Ja, det är lite skit. Den åker ju runt som en jävla galning. Så vart ska vi? Har ni votat redan eller? Ja. Kevin la ut en jävla pirate-grej. Oh wow, en pirate-grej Marcus! Hela detta fucking spelet är pirate! Ta det lugnt. Aha, quest received. Hur är dumma folk? Last sighted on Cutlass Cay. Vad fan är Cutlass Cay då? Ja, jag hittade den. Du ska göra 1-8 till Marcus, den är... Ja, väst. Kompass. Väst är den, och... vad blir det mer? Det blir ju förbi fortet som vi kommer att passera. Så ser du. Har ankaret fortfarande i eller? Nej, då har jag rest. Väldigt sikt att göra det själv. Tack, jag vet hur du gjort det. Kevin, jag tror att det inte brinner på båt. Ska vi träna örn där eller? Du har en tendel på båt. Nu brinner det då, jag kan använda den jävla vatten. Tada! Var finns vattnet? Var finns vattnet? Alltså du är verkligen en galen gammal man att du tänder eld på öppet bara för att kolla om vatten släcker det. Men var finns vatten? Det finns överallt här Kevin, vad fan! Ser ut som fucking Wind Waker starting, ja. Är det den du siktar på, Marcus? Antagligen. Jag drar ner seglen. Den är åt... Nu spyr jag, det kan man inte. Fan, har du ätit? Jag käkar upp en... vad heter det? Snake då. Den är nordut. ja, vi är på väg dit. Har du ett namn på den, eller? Nej, för jag kan inte upp kartan. Den stora kartan är fan där inne, hos er. Okej, okay. Jag fortsätter rakt fram Marcus, så kommer vi kunna svänga runt beachen på... Read Mysterious Journal. Ja, men jag försöker berätta hur Marcus ska köra. It's fine. Fortsätt rakt där Marcus. Jäklar vad du vajar här nere. God damn. Jag kan ju ta lite vänster nu. Vänster. Nej, det är lugnt. Stark vänster. Jag tog Mysterious Bounty. Det är så jävla mycket kycklingar här. Okej, låt den gå rakt. Fortsätt som du gör. Wow, vad är det? Kan jag hjälpa mig? Hej, där är ni. Kan jag hjälpa mig hissa upp det andra seglet? Ja, hissa upp det. Double speed! Jag ser där borta, titta hit. Hallå. Fan, teamwork är ju... Oj. Jävlar, fan teamwork, fan vad grymma vi är. Det där var nice. Jag får hjälp med den här skiten så jag ska bestå här. The fuck is that? Det är en sån du kan prata med för att bli TPA till ditt skepp. Men om du gör det så tappar du. Men om du gör det så... Men om du gör det så tappar du allting du har på dig. Om jag skjuter den då? Ja, det bryr man sig inte om, det där är en blandbas. Jaha. Så... Du kan ju bara fiska här. Här är ju en school of fish som du kan öva på. Alltså, det där ser ut som en kista dock. Det här har ni ju jättefancy. Och så har cave painting skit. Sounds good. Jag kör lite högre. Jävlar. Jävlar, du träffar med ögat på den här stenen. Jag tyckte det var rätt bra. Ögat på den här stenen. Det var fan skills. Nice. Åh, oh, jävlar, det var det fan. Du träffar rakt på liksom. Yeah. Ja, du måste göra en häftig emote för det där. Jag har ingen häftig emote för det, men vi kan göra en sån kanske. Okay. Vänta, du, vi har ju emotes här. Vi har ju... Så gör man. Make friends. Fan, min gubbe är fan gammal och senil alltså. Jävlar, vad ful han är. Yes. Två stycken bra. Två snackis. Snacking. Ah! Jag trampar i elden och börjar brinna då. Åh! Oh! Det blänker! På stranden, hallå! Där, ser du? Ser du? Där, det blänker.
Där! Där! Fan galen. Vet du hur länge jag ska kokas? Jag gör pointen bort. Message in a bottle, quest received. Oh. Wow. Var fan är ni någonstans? Måste vi skjuta upp? Fan rädda, det är folk alltså. Cannonballs always good, I guess. Det är vi så jättemycket i combat. Oh, jävlar, den där fisken var stark. Det gjorde man med vattensnake. Den står här och bubblar. Du dör den. Den spottar poison på dig. Du kan ta det kött och koka det. Ja, eller så spelar man musik för den och så lugnar den sig. Men var hittar ni message in the bottle? Ah! Marcus har redan tagit det. Ja, men får alla ändå eller? Ja. Det är typ bounty som skit. Där finns det två stycken captains, skelettkaptener, rumored to be on Kraken's spot. Var hittar du questlogen, Marcus? Det är fucking på mapsen. Vad fan hittar du mapsen? F. Ja, nej. Den. Ja. Ah, right. Ja, vi har ju samma. Ja, vi har alla. Alla har ju varandras. Captain Barlinghall, Witch, bla bla bla, whatever. Men sen var det ju en sån här också. Om vi tar den här istället. Här är en annan kapten. Shipwreck Bay. Så hur många quest har ni nu? Tre stycken dödskallar och en neutral. Yes, bra, då har vi lika många. Den som är neutral. Det är en gubbe här borta då. Men den måste ha gunpowder innan den 30:e. Hur tar man upp klockan? Det är klockan. Who the fuck are you? Nej, det är en kompass. Wild Henry. Fan är klockan? Det är 26. Wow, vad hittar du, Marcus? En snack i basket. Nej, vi fångar snacken. Kom. Var det en snack här borta? Ja, ja visst, vattensnacken. Ah! Spelar du musik på den? Ta den, den är lugn. Yeah! Hej! Hej! We have a snacky, Kevin! Nu fan lyckas du ta, va? Daniel charmar den! Alltså... Kevin, ska vi ta med oss snaken här? Ja, visst. Ja, den är borta. Nej, jag flyttar den hit bort. Okej. Okay. Det var där med den Kevin gick in. Ja, där. Det är bara att sätta ner den sen, den blir arg, ska man bära den själv. Vill du vara maskinkul eller vill du ha den här storage chesten? Skit dit. Jag blev mörkt här inne. Jag vet inte fan det. Han är arg! Sätt ner den. Spel musik. Spel iväg i dig. Var är... Marcus! Marcus! Ha? Ja, Jesus! Det är på fucking båten, kommer hjälp, eller? Hjälp ett tag, men den här snaken är ju arg! Men vad fan? De är som inne i caven tror jag. Jag hittar inte ut. Så. Nej. Spela musik för mig, Marcus. Jag vill inte dö. Det kommer ju fucking drunkna jäveln. Det är en vattensnäck. Spela musik snälla, please. Han kommer dö. Ah, det är små skeletons. Va? Det är bra. Ah! Den lilla brasan också. Den kan man laga mat vid. Vi har mat under bordet annars. Whatever det heter. Har vi mat? Åh, oh, fuck vad var det? Det är en haj! Get me out! Ja, okej. Okay. Vi käkar av hajar. Här har vi en låda med kanonkulor. Tack. Nice. Vart lagar vi mat, sa vi? Aha. Ja,
jag lägger cannonball craten vid cannonballsen då. Låter oerhört logiskt. Jag har så jävla många bananer. Plankor. Ja just, vi tar den här sen. Den, det är fint. Du är ju gay alltså. Du vet, du måste se när det är klar för annars bränns den, tror jag. Du ser så lite av dig alltså, du bara... Is it still alive? Ska vi ta oss tillbaka nu eller? Jävlar! Vad fan? How do you do it? How do you do it? Jävlar! What the fucking do, Donnie? Galning! Jag hade tråkigt. Kör, jag ska höja. Mon dieu. Yes, okej, jag understand. Det är typ en fransk 12-åring! Okej, okay, och hur invitar man franska 12-åringar som tar hyrbil? Ja, det är här. I speak English. I know speak English, men vet du? How to invite? Fucking blåskallen av honom ibland i bassen. Han kommer hemsöka oss. Jag vet. Alltså, han sa att han inte speakar English. Jag kan garantera att detta är en 12-årig typ French boy. Magnus, jag bäster ut nu. Alltså, jag snackade inte så mycket engelsk när jag var 12 heller, det blir jag missat. Väldigt mycket bäster ut, Magnus. Well, what do you speak? French! Bäster ut, Magnus, för helvete! Men vadå? Men gå bäster ut. Det är fucking 180. Okej. Okay. Va? Va? What is fabul? Ha? What do you speak? What do you speak? I speak French. Shit. I fucking told you! Jag fucking sa ju det, kan jag bli rött för? Varför åker du framåt för? För jag drog ner fucking grejen, vet du varför? För jag håller en sån här. Ser du den här skiten? It's worth money. I don't have money. Fucking Marcus en jude. Hjälp mig istället, fette. Se, du är bara en fransare bättre dig, Marcus. Du är så fet. Åh, oh, nej. Okay, vad i helvete? Det är vulkanutbrott för fan. Gasa. Det regnar varma bitar på en båt. Nej, det är ingen fara. Det är skönt att sova. Åker du åt ett håll nu då, ja? Ja. Vad fan gör han? Jävlar, det flyger. Du, vårt skepp kommer börja brinna. Ha en vattenbacket redo. Jag sa ju det. Men vad? Fuck you. Va? Så bra vatten. Jävlar vad de flyger mot oss. Vi bara ser vändet fel håll. Ja, det är det. Massa aska i luften. Det brinner. Det har ju för fan landat stenar på båten. Vad fan? Vad? Det bara seglar rakt ut och du ligger och sover på ankaret. Vänder du det seglet, Daniel? Så vi får vind. Vi har en inkapabel jävla fett och så sitter du på ett ankare. Jag har 12-årig fransman också i och för sig som inte fucking fattar något. Ja. How? No speak English. What do you speak? French? How to invite you? Yes. Vänta. Yes. Vad helvete. Vänta, jag drar upp Google Translate. Oh, the man. Jag fucking körde på telefonen ett gång, Mikael tar det in där så. Ja, det hade varit i och för sig. Okej, vi ska förbi Krakens fall här i alla fall. Kevin? Yes, jag vet fan vad Krakens fall är. Ja, det är den ön som du siktar på. Den som är... Okej. Så om du vänder dig lite åt höger. Yes. Ja, där jag släpp nu bara. Åkt rakt. Okej, vänster nu. The fuck? Ja, där släpp. Där, låt den vara nu. Nähä.
lite högre. Jag låter den vara med vinden och kring havet, jag tänkte. Ja. Nej. Jag försöker hålla den så att den åker till hållet. Hur slutar man använda kartan? F. Det är samma i drive-knapp. Ja, fuck det. Du behöver inte drive. Fucking... Oh, nej, jag försvann! Nej, jag hade ju Google Translate redo! Dörde någon av det spanade? Vad hände? Han bara försvann! Han vinkade typ 10 år så försvann han. Jag hade ju fucking en come on on me too här! Alltså, vi försökte i alla fall. Come on, dude! Jag tycker vi är bra pirater. Dröpp ditt ankarhelvete nu. Jag jobbar redan på seglet. Tredje är ju rätt. Jag har ändå blivit det stora. Marcus smart. Ja, han är jättesmart. Han blästade i röven med sin pistol. Jag har faktiskt bara lite tappar ibland. Här är den. Där. Har du ens ammo kvar? Har du ens ammo kvar nu? Låt inte så. Fyll på innan du går ombord. Av bord. Vad säger man? Kör bra med båten. Ja, det var att lämna mig här med seglet nere då, det jävla mögel. Men det var alla, du sa väl att du fixade det? Kevin, varför åker skeppet mot shoren? Kevin! Det är lugnt. Ja, för seglet var ju nere som han sa, så att ankaret var ju... Den bumpar precis i den, nu backar den, hej. Det är lugnt. Nej, fix. Hur Läckning. Går jag upp på den här? Du är ju för fan en millimeter vatten i vägen. Otur. Alla har vatten med sig ifall man möter guldskelett nu va? Mm, bra, okej. Okay. Ja. Jättefint. Det är grisar! Hej, fånga grisarna! Du måste ha en grisfånga för dig. De är jättegulliga. Fångar de inte. Hä? Fan är frågan. Vi är bra pirater. Ja, vi befriendade en fransman. Nej, det kanske Nästa. Var Napoleon. Han var ju fucking fast på en öde ö, typ. Ja, exakt. Han hade blivit poisad typ 10 gånger i det här laget nu. Shit, det var fransman. Ingen mat med mig. Fransman som inte kan prata engelska, antagligen. Ja, men du vet ju vad som hände. Vi tog med han på adventure. Vad hände? Han gav upp. Alltså. Han fattade skit, bara. Det är därför vi inte ser några danska, för de har redan gett upp. Ja, just det. Ge upp innan han ens börjar spela, liksom. Åh, oh, här är en powder keg. Jag har jagat dig med powder keg hela tiden, Marcus. Wow, det är fåglar. Kan man skjuta dem? Nej. Men du bollar de här då till fiender. Alltså, Daniel. Det var inte jag som sköt. Är du spass med mus en gång då? Nej. Nej, det är fan inte bra i det spelet. Oh, här är en jävla keg. Jag tror att jag kollar så om båten inte sjunker. Daniel! Vad fan! Du ställde dig framför skeletonen med din powder keg. Jag slog det. Slå skelettet istället för powder kegen då, vafan? Ja, men det stod ju fan bakom skelettjävel! Nej, mögelskaff, var gick ni någonstans? Bredvid den där swirly-grejen. Vi kommer från skallen. Från skallen. Det är ett stort jävla pointy berg här. Kan ni se den? Hej. Jag tror det. Den har 3 taggar för mig. Nej. Nej. Jag har inga 3 taggar för mig. Vi åker mot solen just nu, by the way. Är det rätt? Mot solen? Ja, alltså. Nu sitter jag nästan fast. Jag sitter fast och kommer att fuckas. Jag är på väg. Ja. Jag kommer åka till Sverige norr om Skrölligren. Att nej, ska du ha sydom? Ja, söder. Vi ser jävla långsamma nu. Vi ska hitta Kevin. Ja, jo, där. Jag hoppas den där kistan är mer värd än 100 kronor. Det hoppas jag också. Ingen får typ 63 eller något. Ja, du. Då blir jag fan ledsen i ögat. Ni har ju redan pengar, så jag menar. Vad fan kan man ens göra med pengar? Köpa cosmetics.
Oh wow. Vårt skepp ser ju trash ut, så jag menar... Men kan man ens köpa cosmetics till köp? Helvete att man kan så jäkla mycket. Så? Ja, grejen är att de kostar typ 70 000. Han är bra. Så Kevin, ska du vinka när vi åker förbi eller vad? Jag har fram en kikare och kollar efter det. Jag kollar på varenda liten grej som kan föreställa en jävla skepp. Jävlar, vad är det där som är där framme? Typ Spiky Mountains skit åt det här. I don't know, Captain. Jag är upptagen med faktiskt en liten seg. Okej, vi har jäkla massa berg där borta dock. Ja, där var det barrels. Ska vi kolla barrelserna? Vi har väl åkt förbi dem nu? Ja, nu har vi! Vad fan? Jag sa att ni kommer mer sidor. Jävlar vad ni törnar! Herre jävlar! Du sa höger. Ja, rakt framför er så ser ni en stor jävla Simba-klippa typ. Ja, men ditåt? Det ser ut som en jävla narwhal och stoppade upp huvudet och gjorde av sten. Ja, nu häddar ni nästan rakt mot mig. Vänta, vad fan är det nu? Ja, jag ser. Jag tror jag vet vilken kemisk klippa är. Jag tror ni är på väg mot mig i alla fall. Ja, men vänta, men jag kan ju för fan köra spyglass. Jag tittar på just nu. Alltså. Men blinka på varandra. Så, nu åker ni rakt mot mig. Jag vet. Men kolla upp mot fucking crows nästan, Kevin. Jag ser inte ett skit där uppe. Varför jag säger skulle så du vet att han menar våran bast nu, va? Ja. Så åk höger om narwhalstenen. Höger? Om den, ja. Jesus, okej. Okay. Så om du passerar vid det som säger fotände så kommer du passera mot mig. Alltså rakt mot mig. Ja, vi har lite segel och reglerar och skit här. Det tar ett tag. Du åker rakt mot mig just nu. Ja, jag hoppas det. Det verkar så, men... Vill ni att jag börja simma eller ska jag stå kvar på ön? Det är väl lika bra att du är kvar på ön, för vi vill ju fan inte se det ändå. Det är sant. Blinka med mellan spark. De där... Vad fan blir det? Fyra stenar? Tre stenar? Vänster alltså. Är det den ön som är där? Den har... Den har träd på sig, eller? Ja, exakt. Åker den har inga klippor på sig. Nej, vänster. Den har inga klippor på sig, Kevin. Ska jag svänga vänster? Kan ja, du sluta köta 90, lite? 90 grader, alltså syd. Och jävla skjuter ni nu, eller? Nej. Fucking, ser du min light, Kevin? Jag tror det. Blinka tillbaka då. Nej, jag tittar på det med kikaren. Nu... ...headed ni straight towards me. Det har du sagt 15 gånger. Ja, men du svängde som en zigzag för det, för fan. Är du den här stenen, Kevin? Det var för att du sa att det var höger med narval. Ja, ni lockar inte in den här stenen. Thank you. Va? Jag ser inte stenen. Ja, där var en sten. Okej, okay. Det var det ganska nära. Vart är Kevin? Det var ganska läskigt. Är du på miniön? Säg inte att du på miniön. Nej, bakom den, på den feta ön som är vid sidan av narwhalen. Alltså, vad ska jag säga, bakom den. Ser du mig här borta, Magus? Jag tittar på dig med spyglass. Alltså, är du högst upp på narwhalen? Nej, höger om narwhalen. Från er, alltså, tittar du på den och tittar åt höger så ser du... Vi krockar en sten nu, Magus, och det är ditt fel. Nej, ni ser det. Vi krockar inte fel, det är inget var mitt fel, just det. Kommer jag till er lättast? Gå in i caven, alltså rakt fram från båten. Det finns inget fram på båten längre, den har driftat. Gå till caven som är närmast båten. Där som jag var inne förut och visa boken. Hey, ja. Det är en orm där, passar dig. Ja, jag ser det. Usch. Och så den där. Ja, det var den jag sa att ni skulle titta på igår. Va? Ja. Guys, här är en sten som är place key på, så nu vet ni hur den ser ut. Men jag hittade den direkt när jag kom hit. Ja, jo, okay. Jo, det var lite... Det var en hand. Det jag menar med den. Light bracer. Jo, det var du menade. Vill man verkligen göra det då? Vi kommer faktiskt dö.
Nej då, vi kör. Man. Enter solution. Oh, what the fuck? Daniel! Jag är på utsidan. Vad är enter solution? What? Låter spännande där inne dock. Rotate block. Ta upp boken, Marcus. Det är ett fucking pussel här. Men vad fan är Daniel här? Nu ska vara... Fan, ser jävla ut. Hur många finns det? Ah, okej. Okay. Så det finns typ tre combinations, eller? Jo. Vi kan ha Warriors. Först. Den kan vi ha om man kollar på de längst ner. Och sen så tar vi den här. Och sen så tar vi en till sån. Ja, du tänker testa den högst upp då? Ja. Yeah. Enter solution. Nice. Och sen nästa. Vad gör ni? Det är fyra blocks, blockpelare som man behöver snurra på. Varje sån sida har en grej på sig. En symbol. Och vi har på dem och testat solutionsen i boken.